Var det dags igen då? Ännu en gång såklart på Kullbergs YouTube-kanal. Vi fortsätter i samma spår. Vreta Klosterbryggeri. De har gjort en Sankt Helena som är en välbalanserad öl i belgisk mörkstil. Fruktig, maltsöt med lätt bäska. Och den här ska serveras vid 8-10 grader står det. Och det kan förekomma jäsfällning. Förvaras mörkt och svalt. Och så ser den ut. Bäst före 28.09.2022. Och det här är den dyraste ölen från deras sortiment. Förutom julölen då. Den här kostar 49.90. Min absoluta favorit som inte går att slå. Alltså det är nästan 4.75 på den. Jag gav den 4.5. Men det är deras belgiska trippel. Fantastiskt bra öl. Och Vreta Klosterbryggeris Den blonda nunnan. Ni som vill ha de här lite lättare. En vanlig skön god belgisk pale ale typ. Vi har en mörk öl här. Så det här blir som en dubbel. Oj oj oj. Det kommer upp lite skum där. Det är ju så. Jag har ju skakat den här för ja, över en timme sedan då. Så att jag vill ju få med mig all jäst. För det är det absolut viktigaste tycker jag i en belgisk öl. Det är jästen, eller hur? Jävligt fin. Jag vet inte hur det ser ut i kameran, men vi kan kika. Jag tycker den här är jävligt gräddig kola. Mörk... jo, men den blir väl mörkbrun gräddkola färgad. Alltså här har de haft en mycket trevlig karamelliserade malter. Så ser den ut. Jag ska se hur det ser ut i kameran. Om den är mörk eller om... Ja, men så där ser den ut. Bra. Det här är en bra vinkel på färgen. Här, då ser ni att färgen blir bra. Jag får sitta här framöver. Ibland man vill ju sitta lite på andra ställen. Men jag har märkt här blir färgen mera trogen. Väl kolsyrad. Håller upp det mot ljusen. Jag ser absolut ingen kolsyra för att det är så jäkla hazy. Men den är ju kolafärgad. Och mycket kolsyra. Ett finger. Trevlig skumkrona. Inte alldeles för mycket skumkrona. Tar vi och doftar lite. Alltså deras bira. Alltså deras belgiska öl. Alltså jag säger redan nu. Det här kommer bli en Cooler Beer Approved. Jag säger bara redan nu, bara på doften så känner jag direkt så här. Alltså det här kommer bli bra. Det här är ju en belgisk dubbel. 8,8%. Då börjar de här bli riktigt bra. Jag skulle vilja säga vid 9% som trippen. 9,2. Uff, där dunder. Jag vill gärna ha mina på 9%. Speciellt belgiska. De kan vara jävligt starka. Belgisk kan vara 10. Och den smakar så här som ingenting. Som jävla bakverk bara. Vi har lite så här pomerans. Det här är kryddig. Alltså det här är smörkola. Kavring. Lite choklad. Det är säkert chokladmalt i den här. Någon form av lite så här. Någon lätt så här. Jul. Apelsin. Nektarin. Någon lätt citrus. Och den är också lite blommig också. Doftar jävligt trevligt. Ser trevligt ut också i glaset. Vi dyker in. Skål allesammans. Den här är bra. Såklart. Jag blir inte förvånad längre. När Vreta Klosterbryggeri brygger en belgisk öl. Så blir den bra. Du får din belgiska öl. Jag tycker Vreta Klosterbryggeri är Sveriges bästa bryggeri på att göra belgisk öl. Speciellt nunna. Den blonda nunnan. Deras trippel. Deras skördeöl. Och den här, det här är fantastiskt bra öl också. Bra smaker,
Den är gräddig, den är len, den är lite kryddig, lite torr. Medelfyllig. Kunde varit lite fylligare. Jag känner att den är fyllig, men den kunde varit lite fylligare. Den har väldigt bra kolsyra. Men om man fyller upp den här, gör den lite fylligare, så hade den här varit dunder. Typ som trippen. Trippen är dunder. Trippen är dunder. Jag har en trippel i kylskåpet. Jag ska visa er det. Ni som inte har sett den. Och jag har ju redan druckit den. Men jag var bara tvungen att ha en till. Och grejen är, jag gav den 4,5 utav 5 i betyg. Och det här är Vreta Klosterbryggeris. Jag kan svära på att det här är den bästa trippen man kan få tag i Sverige. Och ganska många ställen i Europa. De här är grymma. Alltså, deras trippel är... Det är min godaste trippel faktiskt. Så egentligen, den här borde få högre betyg från mig. Den här kostar 40 spänn. 39,90. Så jag tycker den här är mer prisvärd än den här. Det är det första jag har att säga. Men den är gräddig, den är kolaaktig och den är brödig, mörkt bröd. Och den har en liten lätt beska. Den här hade mera beska. Men det är så här kanske den ska vara. Det är en dubbel, det behöver inte vara. Det här är ju en trippel, det är mera grejer. Men grejen, hur kan den här kosta 50 och den här kosta 40? Tänker jag så här, shit, vad är det de har gjort med den här som har gjort den här gått upp i pris? Har de lagt ner mer jobb? Alltså den här är god, ta inte det fel. Den här är god. Jag gillar ju, av de belgiska öarna så är Westmalle typ, det är min liksom mätinstrument. Så det, jag vet inte vad Westmalle ligger på. Jag kanske gett den en 4. Jag har gett den en 4, kanske. La Trappe, jag har gett den typ 3,25. Jag tycker inte La Trappe är så jävla god om jag ska vara. Den känns för glukossirapsaktig. De har använt för mycket skit, förlåt, men för mycket glukos, det är inte bra. Det smakar så här för mycket. Det här är jättetrevlig. Mild, trevlig, bananig såklart. Jag glömde säga det. Den har en väldigt bra banankaka-karaktär. Men jag vill ha mer av det här. Kan ni inte göra en mer av det här? Alltså, ni har eran trippel och ni har eran quadruple också. Jag ska testa den. Jag har den där i kylskåpet. Men de här är jävligt bra öl. Alla era öl, Vreta Klosterbryggeri, är bra. Men håll er där uppe på 7% uppåt. Alltså, okej, okay, den blonda nunnan 6,5%. Men håll er där uppåt. Kör inte så här lätta öl och sånt där. Folk vill inte ha det. Folk fattar inte såna här grejer. Det är bättre om ni kör så här riktigt fylliga, belgiska, feta öl som ni kan. Den här känns lite, den kunde varit lite fylligare, men den är jävligt maltig. Den har en söt sötma som finns där som jag tycker om, den här kola sötman. Jättegod. Jättetrevlig. Jag kommer ge den här ett betyg på... Vad blir det? Det blir nog 4,25. Jag landar på 4,25. Alltså den här är på 4,25. 4,5 också. Den är faktiskt det. Men jag kommer ge den 4,25. Det kommer jag göra. Blonda nunnan är fortfarande mina topp. Och trippen, den här, är min absoluta topp. Sen skulle jag nästan vilja säga eran saison. Eller Vreta Klosterbryggeris saison. Skördöl. Sen den här. Den här kommer få lika betyg som saisonen. Så 4,25 på den och 4,25 på den här också. Men den här är riktigt dunder. Och jag har inte gett så här höga betyg på belgare överlag. Alltså jag ger sällan över 4 alltså. Så det här är en jävla ära egentligen. Jag svär. Vreta Kloster, ni har fått jävligt höga betyg från mig. Nästan så att man kan tro att det är partisk. Men det här är bra öl, så jag tänker inte hitta på. Och det som är märkligt är att Vreta Klosterbryggeri, de har väldigt låga betyg på deras öl. Så varje gång jag tittat så har jag tänkt så här, nej. Oftast mina öl där jag brukar beställa ligger på 3,75-3,70. Jag är jävligt glad att jag provade Vreta Klosterbryggeri. Deras öl ligger på 3,5 och så här. Jag tänker, what the fuck, det här är 4,5. De är dunder. Folk vet inte, folk kan inte.
Folk vet inte hur en belgare ska smaka och sen så dricker de en belgisk. De bara, nej, det var ingen nejpa, nej, det var ingen ipa, nej, det var inte en pilsner, nej, de kan ingenting om öl. De fattar inte det här. Fan, ge dem något annat då. Ge dem en latrappe, de skulle spy. Jättebra, jag kommer ge den här 4,25. En väldigt trevlig, lättsam, enkel att dricka. Ingen alkohol alls, den är superhög drinkability. Så ingenting kan gå fel, vi kör på det. 4,25, mycket väl godkänt minus. Det var allt för mig, ha en bra kväll, skål.